Kom ni igenom hela? Men här är ju ett rum längre fram. Om vi kollar där. Ja. Oj, oj, oj. Labbet mamma fortsätter. Men vad är det här då? Men vad hände när vi... När Marcus gick på sin pressure plate hörde vi ju någonting låta. Den kanske öppnade den här dörren. Jag trodde alltså, bara öppnade till den där järndörren så vi kunde få spaken. Om vi skulle kunna gissa här så kan vi se att den där dörren är ju stängd hela tiden när man inte står på pressure plate, medan den är öppen, så jag gissar att det rummet är klart. Ja, jag tror de är. Ska vi gå in här då? Ja. Jag måste säga, doktorn har bra smak i tavelväg i alla fall. Kolla på det här. Vad är det på tavla? Wow. Är detta för något? Men tänk också på att det kanske finns en anledning till varför han inte har momomofa på väggen. Oj då. Oj då. Det är lugnt, Bankis. Har ni sett här? Du har inte gjort något, det är lugnt. Någon måste gå rätt väg här. Hur ska vi veta vilken väg som är rätt? Men vad är det här till för då? Här kan man stå också. Vad gjorde det där? Ingenting. Måste vi ha... Ingenting. En till som måste hålla. Vad hände någonting? Borgmästaren blev inlåst. Ja, borgmästaren blev inlåst bara. Hallå? Ja, men då så, då går vi. Nice! Ha det bra! Borgmästaren. Men om jag klarar det här pusslet då? Men dörren där öppnades innan. Men det... Jag tror vi alla måste stå för att ha dörren öppen. Okej, stå på... Ja, öppnades det! Borgmästaren. Det betyder att vi måste lämna dig sen. Men hur ska vi veta vilken väg? Farväl. Nej, du får inte gå. Ja, kolla. Hubbe. Nej. Oj, vad stängde sig. Nej. Nej, jag måste rida alla. Alla är fast. Du är vår enda chans att rädda oss nu. Okej. Ser ni att den här lilla plattan har lite mörkare textur under sig? Ser ni det? Oj, jag håller på att sikta. Ja, jag ser. Ja, jag ser det. Hjälper det mig eller tror ni att det är tvärtom? Kör på. Testa. Vad är det bästa som kan hända? Glasen, för fan, ställa en annan så här, vi ser. Ja, okej. Ja, men jag vet inte vad jag ska ta. Hjälp mig. Men vad är det bästa som kan hända? Vi sitter redan fast. De kan inte göra så mycket mer med oss liksom. Ja, exakt. Den här gör det händer. Nej. Men okay. Gå på nästa... Ja, ta stone pressure plate nästa gång. Jaha, du menar den? Okej, den ska jag inte ta. Vilken, för jag kan inte gå diagonalt, va? För då aktiverar jag fler än en. Kan du inte hoppa? Kan du se till att välja rätt nästa gång? Ska jag hoppa diagonalt till den? Kör på. Testa. Hej! Bra! Åh, grattis! Ska jag gå fram eller hoppa diagonalt till den? Kör på. Ja. Diagonalt! Wow! Är det fram nu? Hur lyckas du? Nej, gå! Hoppar det diagonalt till den. Nej! Kan inte du egentligen bara skutta så fort du kan över så att vi slipper? Dörren är öppen! Nej, vänta, vi är klara. Åh, det är öppet här! Är det öppet? Det är öppet här, det ska jag göra. Men vänta lite. Åh, jävla creepern! Va? Du ska sticka härifrån, stick från stan! Oj, det är öppet nu. Bra. Grejen är att jag tror att de här pressure placen stänger in oss. Så att ställ er, försök att samla er här innan dem. Hur ska det här gå? Det här kommer in. Är alla med oss? Kom igen. Nej! Okej, sprick. Spring! Se upp på morgonen! Skjut! Spring! Samarbeta! Skjut! Varför är det långsamma? Var kommer det fler? De skjuter varandra, vad händer? Okej. Spring! Det var fler! Ditt avskum! Åh, han måste tappa. Jag skyndar mig så mycket. Jag är framme. Vad ska vi? Men varför? Snabbare. Vad händer med mina kul? Ska vi tillbaka igen eller? Jag vet inte, det kommer fler. Jag hittade avtryck.
prickar han allihopa. Den är bakom glaset. Vänta, fly, fly, fly. Fort oss så vi kan sticka härifrån! Kommer vi, hur kommer vi upp då? Kommer han upp här? Vänta. Inte den. Jag har en idé. Har du en idé? Hubbe, du är i vägen. Jag tror jag. Ta det, Hubbe! Åh, nej! Den har den. Okej, nice. Ta den och så sticker vi härifrån. Ja, fly. Akta! Det går fler. Fly! Fort! Du flyr! Jag sitter fast. Flygkraftad! Hjälp mig! Hjälp mig! Flygkraftad! Det är hjälpkraftad! Hjälp mig! Jag kommer, kraftan! Hjälpkraftan! Vi tar in igen. Jag har den. Jag har det, kraftan! Nej! Nej, kraftan, att du har dig! Så! Spring, kraftan, spring! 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 Stäng dörren! Vi måste springa härifrån! Vi springer! Spring! Spring! Gå mot strömmen som era föräldrar har sagt! Spring! Åh, akta så vi inte ska det! Jag är uppe! Okej, vänta innan du flyger ner igen, va? Japp, jag står här, men jag måste ändå... jävlar! Jag har aldrig haft en så nära döden upplevelse. Men vad ska vi sätta avtryck här då? Jag börjar uppleva samma sak tusen gånger. Ja, jag med. Ska vi gå upp i tornet och kolla ifall den ska ligga där uppe kanske? Kan vi göra. Kan den vara i tornet? Jag smyger upp här. Ja, det var ju där. Allting av projektet stod. Lådan här, den var tom innan, för jag såg inget i den. Om jag lägger den i där, tror ni att det kommer hända något då? Vänta tills alla kommer hit. Det är alla här. Och alla som inte är här säger jag är inte här. Jag tror alla är här. Vi är alla då. Jag tror vi är alla. Okej. Ska jag prova här nu då och smälla in? Smäller då. Jag hörde någonting! Vad hände? Wow! Oh my god! Perfekt! Oh my god! Jävlar! Snyggt! Applåder! Det de inte kunde göra gjorde vi nu. Ja. Oh yeah. Vilken grej. Stick och bring, kapten Filtsvans, eller vad han hette. Just det. kan vi gå hem nu och äta mat och andas lite? Eller är det jag tror det. Ja, vi är ju klara nu. Så att det borde ju... Antar okej, okej. Hur mår Kia? Okej. Jag är lite förvånad. Jag blev rädd. Ja. Jag tänkte som så här. Vi drar oss tillbaka och sen så bara försöker vi regroupa och prata om allt och se så alla mår bra och så. Ja. Okej. Jag har ingen båt på mig. Så nej, jag har ingen båt heller. Nej, jag tar den där så kan jag ta någon med mig. Det finns för båt. Jag har långsamhetsskott. Jag tror jag fick det av dem. Ja, det har jag också. En plats. Vi har en till båt här. Jag tror vi har plats sådär nu. Är alla på båt? Ja, jag är på båt. Då kör vi. Tänk här nu, vi vet inte vad som hänt. Det kanske har blivit värre här nu eller någonting. Så ta nu vi kan ha flyttat vattnet hit. Oj. Alltså, vi har ju ingen aning vad det har sprängt egentligen. Nej. Ja, det är sant. Det kan vara en jävla chain reaction som sprängde hela stålen. Jag hoppas jag inte blir. Det var ju ett litet uppdrag sådär. Ja. Det är spännande. Bra. Oh, här är norskanen nu. Woho! Oj! Wow! Det tar ett tag att försvinna ordentligt också. Visst, det är den här hemliga genvägen som jag hittade. Va? Ska vi samlas på salonen, den vallokalen eller? Ja, vallokalen kanske. Har ni inte loggat in? Nej. Nej. Ska vi till vallokalen eller salonen? Ja, vallokalen. Allihopa, vallokalen. Vallokalen. Okej. Men det är stängt här. Vänta, vad ska vi? Vi ska till vallokalen. Det är folk här. Åh gud, vad är det? Kommer du in här? Här är vallokalen. Okej, det åker du in där? Hur går han in? In genom salonen. Ja, här. Han kan ta en väg upp här. Jag fick en revolver. Det jag fick en revolver.
Jag fick långsamhetsskott. Ja, det fick jag också. Jag fick med det. Okej, vi kan ju börja med att när alla är här så ska vi försöka splitta upp skatten jämnt så vi har det gjort. Sen börjar vi prata om vad har hänt. Vad kan vi liksom ta med och ta med oss från detta liksom. Mm. Party, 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 party. Se hur många party, är vi? Vi saknar chips och ris nu. Party, party, ja, party. Nu är alla här va? Pappa. Ja, jag skulle bara kolla så att allting var okej där borta. Ja. Ja, är alla med verkligen? Alla med? Ja, alla här nu. Det är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 med dig pappa. Så tack, om du är bra på att huvudräkna så får du gärna försöka dela upp skatten i min. Kanske blir enklare. Så bra som det går. Just det, vi skulle på pengar. Pengar! Skatter! Hur många var vi sa vi? 9 med dig. Okej, men då kan jag ju helt enkelt se här att du får den. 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 Och jag får 5. Nej. Sen, nej, skoja. Det var bara en kvar. Jag har den här kvar till mig. Men alla mynten då. Och så är det 1, 2, 1, 2, 1, 2. Ja, en, två, mina två. En två, en två, två, en två, nej. En två. Sådär, och alla fick två. Du stal mina två. Jaha, förlåt. En två. Ja, kraftigt. Nej. Va? Var det bästa? Jag har två guldmynt och ett rent guld. Okej. Ja, men okej. Nice. Jag har ju haft en egen bank. Då måste man kunna det här med pengar och matte. Men okej. Okay. Stavar du det med CK? Mm. Matke. Har du känt något? Har du sänkt mig här? Wait, ja, då, har sänkt. Ja. Har du sänkt mer sen när du... Ja, då har sänkt mer. Oh. Wow. Ja, då har det definitivt gjort här. Ja, men det sänks ju. Oj. Ja, nu är det bara 2 högt. Nice. Ja, jävlar. Okej. Okay. Oh. Så kan vi gå igen på vår kärlek. Ja, det är bara 2 i höjd nu. Ja. Oj. Kör. Vad ska vi med verkligen köra drive-thru här? Kanske både den här delen och den andra delen. Kanske ett rent guld för hela. Okej. Men jag kan betala när du är färdig. Ja. I kraften. Har vattnet sjunkit igen då? Ja. Härligt. Bara försvinner. Nice. Vad var det där? Det var någon som åkte båt jättesnabbt förbi. Vill du hålla på med ett byggprojekt? Tack. Vad är det för byggprojekt? Ja, typ. Hallå. Tom. Hallå. Gillar du Tom? Hallå, du skulle göra mitt Tom. Ja, just det. Vi skulle kunna köra Ristorn, för jag tänker att eftersom att Brain ändå inte är här så tänker jag att vi kanske inte sån boskar med hans ton. Men du har ju blivit betald redan så du borde ändå bygga sig. Ja, men jag tänker liksom han har ändå ingen nytta för det tornet just nu. Som att han, jag har jättemycket nytta av ett torn just nu alltså. Yeah! Jävlar mycket nytta jag har för torn. Ja, men Plankis, då kan ni hjälpa oss att bygga upp ett nytt torn som en liten bit härifrån. Snipers i ryggen! Så det är bara... Kraftan kan visa och så kan ni diskutera så. Jag för mig att han menade att detta ska vara liksom själva insidan så att tornet ska vara liksom här liksom väggarna då. Okej, så där är radien typ. Eller, typ. Ja, precis. Ja. Så yes. Har du någon idé? För jag har ingen idé riktigt. Nej, jag tänkte om man ska ha typ en stenbotten eller något. Men jag vet inte. Ja, visst. Jag fick sten på. Men är det då sån här sten? Ja, sån är det endersides på den stor. Ja, vi kan ju typ blanda med endersidesen också så det blir lite variation. Man kör det typ i 3-4 lager och sen så bygger man trä ovanpå det. Ja, visst. Så typ så här då. Ja. Antas så här också. Jag saknar en sten. Nej. Att jag kanske kan ta lite försiktigt från den här. Så. Mm.
Jag har inte så bra ögon så jag kan inte riktigt se ändå till staden. Nej, inte jag heller. Men jag antar typ något praktiskt kanske. Ja. Ska vi se. Har du fler uggblock på? Jag har... Ja, där. Vänta. Vågar jag kasta eller kommer jag missa? Ja. Chansa. Oh! Där. Här den här. Ja. Ska vi ha högre än det här eller? Jag tror nog det här kan bli bra. Ja. Sen kommer ju komma taket och bli lite högre. Nej, precis. Ja, det ser bra ut. Det är det bra ut. Ja. Vart är de vägen? Jag kan inte ta ut så. Ser du dem? Nej. Jag ska få. What? Vad? Va? Sätter du block? Nej. Tänk. Kan du sätta ut? Oj, där sköt man. Ja. Ja, nej. Okej. Okay. Skumt. Skumt. Nej, inte just här. Va? Jag kan inte ta sönder block här, eller? Vänta, jag måste gå och kolla till min hjärna, tror jag. Okej, jag kan ta sen. Snart. Ja. Nej. Va? What? Det är jätteskumt. Ja. Ja, här borta kan jag bygga. Ja, hur... ja. Det var fantastiskt. Man gör nästan där, kanske. Precis som du håller upp. Får jag se. Ja, just det. Aj, aj! Oj! Åh, vad tänker jag? Jag hade ett halvt ord. Jag skulle backa och se hur det såg ut. Aj. Ja, den är farlig. Ja. Det är min pippas bak just nu för att se på det som finns och så. Mm. För nu borde det vara tomt, va? Ichibachi försöker fly. Nej. Hey. Vi ska tömma stan på vatten nu. Ja. Ah. Jag tänkte visa Varis. Han får bedöma om höjden. Jag gör ett nytt hål här. Oh, bedöma saker. Det är vi det. Är inte färdiga, men... Nej, vi är inte färdiga än med tak och sånt grejer, men se om du gillar höjden i alla fall. Jag behöver sätta om mitt vatten och så. Ja, det ser bra ut här nerifrån i alla fall. Jag ska se. Ja. Jag ska bara lägga bort mitt vatten på något sätt där det inte skapar miljarder till vatten. Sådär. Ja. Ska vi upp då? Jag måste gräva den här gången någon gång också, för den är lite svårt att ta sig upp här varje gång man ska ta sig upp. Mm. Var det du som skulle göra den gången eller vill du att... Ja, jag gräver nog den själv tror jag. Okay. Tror jag enklast så. Ja. Jo, men det här blir bra alltså. Mm. Ska vi... Alltså för att det är på ett berg så är det ju... Spelar det ingen roll ifall det är... Alltså inte är så jättehögt torn, för annars kommer det bli för högt liksom. Ja. Ja. Men... Alltså vi får bygga botten och sen. Ja. Nej, men jag tror det här är bra. Okay. Man får så här uppsikt över staden och det var det som var egentligen huvudsaken. Mm. Härligt. Ska se om jag kan. Jag ser inte ens vart skotten går. Ja. Så det där du kommer använda till så här sniper nästa. Ja, ja, det är klart. Just det, tornet. Jo, men det blir skitbra. Yeah. Men jag tror det är en bra höjd. För det är bra nog för att vara liksom ett torn som inte är för högt och inte för litet heller. Mm. Så jag tror det är bra. Ni får snitsa till något bra avslut bara så blir det nog skitbra det. Yes. Yes. Keep working. Yes.
Jag funderar på om vi ska ha några fler pelare, typ nya pelare. För det sticker ut så mycket. Ja. Jag vet inte hur man ska bygga dem. Mm.